skadade. Helt seriöst. Jag har en gun. Okej, fucking, vi köper en person med en gun. Va, jag är på cirkulera torget. Jag du sa torget. Såklart har resten av personerna bara hållt. Var är ni? Jag behöver köpa en mask. Jag är med dig. Jag måste skaffa mitt fucking bil. Han måste skaffa körkort. Vi behöver inte så, eller? Jag måste ha körkort. Måste ha körkort. Snackar du, Kevin? Kan vi möta oss framför torget på parkeringen med våra duns? Hur långt jag måste fixa bensin till RS7an! Jag måste fixa en fucking mask till mig själv. Jag bokar ingenting eftersom någon jävla oring jag har tagit tillbaka mig till 1999! Alla jag tankar.